Svensk snabbmat, ja då är det tunnbrödsrulle. Förra veckan åt jag en av säkert Stockholms bästa. Jag tycker att jag lyckas göra en i samma klass, om kanske inte en lite bättre. Jag skyller ner den med en öl från Jamaica. Det är inte dumt, nu kör vi, det är fredag. Gillis? Ja, det är tunnbrödsrulle. Förra veckan såg ni mig kliva ut från en av mina favoritgrillar, nämligen Nyhetsgrillen, och med en riktigt bra tunnbrödsrulle i min hand. Idag tänkte jag göra en tunnbrödsrulle hemma, se om jag kan matcha upp grill-Jannes tunnbrödsrullar. Det blir ju inte lätt, men jag ska göra mitt bästa. Men innan vi sätter igång och känner av den här underbart trevliga fredagen så borde man ha något kallt att dricka. Till en tunnbrödsrulle kanske man ska ha något sött egentligen, men jag har ju nog med söta grejer i mitt liv, bland min fru till exempel. Det var så lite. Så jag tänkte ta en öl. Och jag tänkte fråga dig, älskling, vilken öl vill du ha? Jamaikansk eller amerikansk? Amerikansk. Ja. Du, den där går inte av för hacker, det kan jag lova. Vill du ta? Köken. Ja, det balanserar bra. Det är nya finesser här. Vi har. Ja, ny utrustning. Vi har relativt ny utrustning. Jag är under inlärning. Vem fan är inte det, håller jag på att säga. Åh, fy. Du drack direkt. Nej, förlåt. Nej, det är lugnt. Jag kan ju skåla med mina tittare så länge. Det är fredag. Oj, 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 dra och bada. Oh! Ja, nu är man på tunnbrulle humör. Det känner jag ju direkt när man får en kall svalkande. Tunnbrulle alltså ska det bli idag. Och jag har lite goda tillbehör. Här är ju en räksallad, det är ju det klassiska. Det ska ju vara räksallad, även om det inte var det i... Ja, ni som har sett min tunnbrullehistoria, den som var från förra veckan, kan ju titta här någonstans. Jag tror att Simon klipper in så man kan titta där. Så ser man ju att det var ju ingen räksallad i en tunnbrulle från början. Men det har vi ju vuxit in och det är ju nämligen en standard i en tunnbrulle. Men jag höjer upp med det ytterligare och gör en kräftröra istället med lite tryck i. Alltså bett ut. Det ska kännas när man tar en tugga av den här kräftröran. Och potatismoset. Lite cheddar. Trevlig, god, riktig cheddar. Med mycket svartpeppar. Det är där jag kommer lägga lite krut på den här tunnbrödsrullen. Snackar som vanligt. Skål. Nu sätter vi igång. Och vi börjar med kräftröran. För den måste ju få stå till sig och sätta smaken ordentligt. Och kräftröran som sagt. Då behöver vi kräftstjärtar. De har vi torkat av lite i min burk. Och här får man vara lite smart nu. För jag har bara de här kräftstjärtarna. Så jag får inte gå i med för mycket majonnäs nu. För då blir det ju för mycket. Det förstår ni kanske. Så jag tar en sked. Två skedar. Sen rör jag om det här lite grann. Vill ni filma det här när jag rör om? Dillen. Rulla till en liten boll. Och sen så hackar vi ner den bara lite. Lite fint. Vill man ha det ful hackat så får man göra det. Det är upp till var och en. Så. Åh, vad fint. Åh, vad fint. Så kan vi... Dill är ju för jävla gott. Så att det gör ju inget om det blir lite för mycket dill kan man säga. Det blir bara bra. Där. Jag tror att vi har någonting där faktiskt. Ta det här sista. Sen ska vi gå in med lite gräslök också tänkte jag. Och det här är som vanligt ett exakt recept på en kräftstjärtsröra. Jag gillar ju kräftstjärten speciellt. Yeah. Det är ju inte bara kräftstjärtar för sig när jag tänker efter. Så där får man inte. Rambo är i bakgrunden om jag nu hör han. Där. Ja. Vad säger man? Vad säger man? Vad säger man? Bra, så säger man om man är arg, rått, va? Eller då säger man så. Vad säger man? Vad säger man? Nu kommer Budde också, han vet inte vad man gör. Vad säger man? Bra. Nu vet jag inte vad jag ska göra. Du får ta lite av den här dyra skäddan som jag har snott av Roy Nader. Och får en, då får den andra.
Och så i med lite persilja. Nej, det är ingen persilja. Det är gräslök. Den som, nu sa ni direkt så här, nej, för fan, det är ingen persilja, Gillis. Det är för fan, det är ingen persilja, kanske ni sa. Och det är det inte. Jag ville bara kolla när ni var vakna. Om ni kan era gröna saker som ni har ute i eran trädgård. Dill, gräslök i. Ta väl lite limezest för att få lite syre i den här. Redan nu så är den otroligt smakrik. Det är ju bara egentligen bara alltså majonnäs, de här kräftstjärtarna, dill och gräslök, inte persilja. Och limezest. Men det är nu vi går på med den som egentligen säger sätter touchen på den. Svartpeppar ska vi ha. Det är inte riktigt kanske det som sätter touchen, men det ska vara svartpeppar här. Och lite salt. Och när jag säger lite salt, då menar jag lite salt, för det här är snart slut faktiskt. Det är inte mycket kvar nu. Så. Den här rackan köpte jag i Mexiko för... Ja, det var ju länge sedan jag var i Mexiko. Mexiko? Ja, i alla Mexiko. Aruba? Ja, alltså jag är så jävla beres, jag vet inte ens vad jag köper på alla ställen. Ingen aning. Men Mexiko, Aruba, Säffle, Knivsta. Ja, jag har varit överallt nästan kan man säga. Men visst var det? Ja, det stämmer. Du var helt såld på den där. Ja, jag köpte ett gäng här. Ja, och det finns röd och en gul. Den gul, det är ju en deras hot sauce. Det är typ som en tabasco fast med lite mer karaktär. Lite mer sötma faktiskt. Den här får man vara försiktig med. För det är, jag ger mig fan på att den brinner om man tar en tänder här. Så att man ska vara försiktig. Lite grann ska vi bara. Väldigt försiktigt. Nu ska jag vara helt ärlig med er tittare. Att det kan ha blivit lite för mycket. Och ni som har sett Roys klipp vet ju att jag gillar ju starkt. Men jag klarar inte riktigt av det. Det är det här när det går in kan det bli lite jobbigt. Och sen när det går ut blir det ännu jobbigare. Vi är klara. Jag kan säga den här kräftröran. Alltså, om inte jag får upp den här tumrullen på min meny. Ja, då vet jag fan på min meny. På min meny kommer det ju vara. Men någon grill där ute som du tar den här utmaningen kommer få en dunderull. Den här kräftröran. Fy fan vad bra. Den här hettan alltså. Huvaligen. Ja, det här blir bra. Det här blir riktigt, riktigt bra. Tillsammans med kabanossen, cheddarmoset. Fy fan. Alltså jag vet inte, vad får jag ifrån? Skål. Moset är det dags för nu. Och det är inte vilket mos som helst. Det är nämligen ett potatismos. Ja, det visste jag för sig ni. Mandelpotatis tycker jag blir den bästa när man gör mos. Så därför använder jag det. Mandelpotatis alltså. Lägg det på minnet. Gräddmjölk. Kan man göra någonting mer med den, tänker ni. Och det tänker jag också. Gräddmjölk med smör i på en gång. Jävla kamphundar man har. Men de är här omkring och smyger runt som små spioner. Alltså gräddmjölk med smör i på en gång, klappat och klart. Och sen den gyllene kryddan. Stöldgodset från Roy Nader. Det här var när vi spelade in någon sån här taco-klipp från han. Ni kan väl leta rätt på det så ser ni här. Han gör någon taco El Patron, exakt. Då hade han tre såna här hela ostar, de ser ut så här. Det är riktigt trevlig bra cheddar. Han hade tre. Sen hade han bara två. Och vi letar ju som fan. Det var, jag har ju lagt den i fickan på mig själv. Men det var ju, det får jag han se nu. Men nu har det runnit så mycket vatten under broarna. Så han är nog inte arg längre. Det ska vi gå i med för att sätta den här cheddarmoset som det blir. Ja, och har man glömt att gå till gymmet så är det här med att göra potatismos. Det är en bra träning. Det är lite för mycket för en del för mig till exempel. Men träna bör man, säger man. Lite av min... gräddmjölksmörblandning. Och sen så går vi med lite av den underbara cheddarosten faktiskt. Och vi sa cheddar, svartpeppar. Klart, vi måste ju salta såklart. Även om cheddarn är ganska salt så behöver vi nog salta också. Men vi går på med rikligt med svartpeppar. Det ska vara det som är sätter karaktären. Ja, där är det. Sätter karaktären på det här moset. Det är som jävla många, det är jag och Marcus Stadiel, det var ju 15 olika kameror så jag vet inte riktigt vart vi ska... Nej, han har 15, jag har en. Fan, jag glömde bort. Men nu rör vi till det. Som vanligt i mitt liv, jag rör till det. Men det här ska vi röra om.
Jag känner cheddar, svartpeppar. Men man vill känna mer ostsmak. Kan man få för mycket ostsmak? Nej, nej. Man kan inte. Nej. Det här med cheddar och svartpeppar tycker jag är otroligt trevligt. Moset blir väldigt glansigt, det blir väldigt krämigt kan man säga så när man använder mycket ost. Vilket är ett bra tecken, vilket inte gör någonting alls. Nej, den är riktigt, riktigt bra, men ska inte jag äta mer om det här för då finns det knappt någon mos kvar sen. Så nu tar vi en skål och sen börjar vi faktiskt steka korven. Tycker jag vi gör. Skål! Ta den här otroligt fina korven. Lägger den på hällen, den är faktiskt jävligt varm. Men det lät inte så varmt. Så ska det låta. Och nu undrar alla igen, var har du fått den här hällen ifrån, Gillis? För jag har ju typ så här 3 eller 4 såna här hällar. Och jag är lite av en så här hällfreak, skulle man kunna säga. Jag har ju tycker det är trevligt. Och de här kan man ha både på grillen och man kan ha dem så här som på plattan. Plattan. Jag tänker ni... Nej, det var bara jag som tänker på den. Stockholmsplattan. Nu låter de här bli varma och få den här fina ytan så man får det här knacket när man biter i det. Och när det här är klart, då kommer vi montera ihop den här. Mäcka ihop som jag kallar det. Mäcka ihop rullen helt enkelt. Skål! Så ses vi vid hopmäckningen. Svåra ord. En fredag som denna. Ja, nu har vi liksom rådat ihop allt det här. Nu ska vi bara mäcka ihop den. Otroligt bra tunnbröd är ju svårt att få tag på. Alla har inte de här stora som är liksom så här formade. Återigen, jag har ju grill Janne, nyhetsgrillen. Jag går dit, Janne kan få köpa ett par bröd av dig. Inget problem, säger han. Och här står jag nu med otroligt trevligt tunnbröd, otroligt trevlig korv. Upplägg. Jag börjar med sallad. Ni vet vad ni tänker. Nej, man behöver inte ha sallad, men det kan vara trevligt med lite grönt. Man vet aldrig vem som kommer på besök. Jag har smörat bröd. Om det inte är smöra brödet. Ajabaja. Man ska alltid smöra brödet. Helst vill man ju värma upp det. Jag skulle kunna ha lagt det lite, här, fuska lite på hällen och värmt upp det. Men nu är det inte uppvärmt. Men smörat bröd. Absolut. Smörat bröd. Nu tar vi det här cheddarpepparmoset. Och det är ju krämigt, fast och fint faktiskt. Tar vi lite dill. Svartpeppar. Våra två varma kabanoskorvar. Sen går vi på med våran heta kräftröra. Två tomatskivor. Lite picklad rödlök här. Och det är ju vanlig 1, 2, 3 lag. Inga konstigheter alls. Men det är alltid fräscht med det här syrliga till här, den söta tomaten och peppriga cheddarmoset. Sen har jag friterat lite schalottenlök. Här kan man ju ta vanlig rostad lök om man vill, men det känns ju lite tråkigt. Så jag friterar min egen schalottenlök helt enkelt. Få lite krisp och lite doningar. Och där, mina vänner, är vi klara. Senap ketchup, om man vill. Jag tycker det är synd när man har så här otroligt fina smaker. Men lite söt stark och en ketchupremsa hade inte varit fel. Absolut inte. Nu ska vi se om vi kan få ihop den här skönheten. Haha, fy fan. Här har vi den. Tumrerullen. Man skulle kunna tro att det är 2 radiotorn som sticker upp här. Men det är det inte. Det är 2 kabanosser. Världsklass, skulle jag kunna säga. Tumrerullens vänner. Jag följer dem på Facebook. Det är 2 grupper jag är med i som handlar om mat egentligen. Varför vet jag inte. Men Tumrerullens vänner följer jag. Jag är med där och skriver lite. Väldigt lite.
Jag är väldigt anonym av mig. Jag bara läser mest. Och, ja. Jag hade förväntat mig väldigt höga betyg på den här. För det här var sjukt god. Kryddig, krämig. Innehåller det mesta faktiskt. Och moset. Pepparkäddar. Dra och bada. Så bra var det faktiskt. Mm. Ja. Fulländad rulle. Nu mina vänner. Glöm inte att pussa på varandra. Nu ska jag öppna en till öl. Gå ner och kolla lite på tv. Så hörs vi nästa fredag. Får se vad det blir då. Hej på er. Kom nu Rambo. Nu är det tumlerulle.